hittat mannen med rätt kemi. Har hittat mannen med bra fysik. Han är en riktig karl, en som man vill ha. En trygg familjefar som kan plocka ur en diskmaskin och kan byta olja på min bil. Han är en riktig karl, en som man vill ha. En trygg familjefar. Men ändå i min fantasi finns en annan i mitt liv. Varje gång jag ser dig exploderar det någonting inom mig. Det räcker att du ler mot mig så kapitulerar jag. Varje gång jag attraheras då vill jag bara vara med dig. Ingenting jag kan hantera, jag vill ha mera. Undrar, är det fel på mig? Känns som om allting är upp och ner. Jag känner att jag inte